Tja! Nu är det fredag igen. Jag ska väl på jobb idag igen. Hoppas ni gillar förra vloggen och min unboxing av den här kameran som jag kommer testa under dagen och i den här videon. Jag kommer filma allting i den här vloggen med den andra kameran. Jag har faktiskt testat kameran redan under veckan på min andra kanal som är min Pokémon Go channel. Och den funkar väldigt bra. Dock är det riktigt segt att den är inte regntålig, den är inte vattentålig. Jag har inte kunnat använda den när det regnade igår. Så jag fick använda min gamla kamera till att filma. Men i alla fall, ni får ju följa med mig idag. Nu ska jag ta en dusch och sen mot Kungsbacka idag faktiskt. Så det är inte så långt att åka idag, så det är rätt gött. Ta bara en timme. Så kommer jag hem tidigt idag. Och imorgon och på söndag så är det ett stort Pokémon Go-event. Då kommer jag använda kameran hela tiden. Och filma. Resten får ni se på min andra kanal om ni tycker om det är kul. Det blir ju lite så här vloggaktigt, men det är också ett spel ju. Vi ses väl i nästa klipp helt enkelt. Jag ljög. Jag på det att jag filmar ju med min Insta 360-kameran när jag kör i bilen nu när jag har de här mountsen så jag kan rigga upp den i bilen liksom. Men jag kör ju fortfarande DJI-myggan då, Mike DOS. Det som är coolt nu som jag såg på en, nej men det jag såg på en Instagram reel idag var att man kan, den här myggan har ju då inbyggd noise reduction. Jag tänkte jag skulle prova det här. Se, där är on-knappen. Nu ska då noise reduction vara på här. Sen är frågan hur bra det är i frågan. Men det blir kul att kolla i redigeringen sen. Jag ska stanna i Varberg, käka lunch. Klockan är 2 just nu. Det tar ju bara en timme. Åh, vilken liten bil! Cute. En Ford! I can't afford that car. Kappahl har skickat ett sms till mig. Kappahl sa medlemserbjudande 25% på jeans. 25% på jeans! En annan liten sån här tanke jag hade var om just short content. Jag har pratat om det innan, tror jag. Det liksom är jobbigt för hjärnan. Och jag I caved in, eller vad säger man? Jag har också börjat skapa short content nu. Jag har till och med skaffat TikTok. Jag har ju TikTok sedan innan, men nu har jag börjat ladda upp videos också. På min, med mina Pokémon-videos. Den första shorten på min YouTube-kanal. Min Pokémon-kanal i alla fall. Den fick 3000 visningar. Så det är ju rätt sjukt. Det är kul att det är många visningar, men det är liksom så här, okej. Eller det är nice att den får spridning liksom. Den är ju jag tror just den videon gav mig typ 20 prenumeranter, så det är ju kul. Kanalen växer och det är ju roligt att det händer liksom. Men det är liksom så här lite tråkigt att en video som tar kanske 10 minuter att klippa, inte ens det, 5 minuter ibland, att den får så många visningar. Och så de videos som är långa, man tänker på, ja det här, så här ska jag klippa, filma b-rolls och allting sånt. De får inte lika många visningar, så det är lite tråkigt. Men det är ändå kul att folk tycker någonting är kul i alla fall. Typ. Så är det med det, va? Tja! Alltså det känns ju som att jag bara sitter och babblar. Hoppas det är kul att titta på. Nej, men nu filmar ju allting på den här jävla kameran istället. Oj! På den här attans bananer-kameran istället. Alltså de här myggorna är fan jäkligt bra ändå. Man kan ju inte liksom jämföra dem med såna myggor som jag använder när jag är ljudtekniker på en långfilm, eller långfilm jag menar, på kortfilmer och reklamfilmer och sånt. Det kan man inte jämföra med. Men de är väldigt bra så här consumer-myggor eller så här för YouTube och sånt. Jag kommer ju definitivt använda, jag har ett projekt på gång. Ni kanske kommer få se lite behind the scenes på det. Behind the scenes, låter som att jag är någon jävla director eller någonting. Men det, eller, ja, eller? Är det? Man kan kalla mig producent eller och kameraman kanske. Inte producent. Vi får se helt enkelt. Men vi får se helt enkelt när det sker. Ni kommer nog märka det på contentet då. Det kanske blir kul. Det ser kanske så här behind the scenes. Ni följer med på vägen så att säga. Nu är vi på vägen. On the road again. Roligt. yeah. Så. Nu börjar jag närma mig och där har vi bussen med. Ska vi se här. Det är nog kul.
Ja men tjenare där hemma. Nu är jag på väg hem igen. Alltså det känns som varje vlogg är lite lik så här fredagarna liksom. Men ja, det gick bra att filma idag med. Det sa jag förra vloggen också. Alltså det gick helt okej. Okay. Det var lite så här connection issues med connection. Varför pratar jag så? International. Nej men det var lite så här strul med kopplingen mellan den trådlösa kameran. Och sen var det lite så här drunk people, det var lite fulla människor i lokalen som stötte till lite stativ och sånt, så ja, men det gick helt okej. Jag tror att streamen blev jag kollade lite snabbt och det såg bra ut. Inget ont liksom, inga dåliga bilder. Ja, men nu ska jag hem. Jag har inte så långt hem idag. Jag har faktiskt 53 minuter hem bara. Men tanken är väl att jag stannar och köper något litet på vägen hem. Om det är öppet någonstans så ses vi helt enkelt another day. 4K, 25 frames. Spelade The Midnight på Spotify. Yeah. Souvenirs! God morgon! Tja! Eller god morgon säger jag. Klockan är 1:30 nu. Ja, jag har sovit lite konstigt. Jag har varit uppe långa nätter. Jag har jobbat helt enkelt natt, fast själv då. Nej, men jag ska laga lite frukost, lite bananpannkakor. Och ska man ha 2 eller 1 ägg tror jag. Borde räcka med 1 va? Jag är ju bara en. I'm only one person. Ring, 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 ring. Banana phone. Filmar jag fortfarande? Hello? Ja, det gör jag. Du blandar lite deg. Oj, jävlar, jag hör på. Sitt där och dega. Deg. Smet heter det. Oj, för tusan menar jag. Det var lite smjöl. Lite mjöl. Vad har ju bakpulver då, Stjens? Just det, lite... Vi ska ha lite protein... Protein powder in this shit med. Vad har vi bakpulver? Har den smittit in i det här skåpet, tror jag. Amen, här är den. Och vaniljpulver med. Någon är ju helt ute. Vi ska ha lite sånt och vi ska ha lite... Havregryn inne. Kan vara gött. Havregryn. Baking powder. Banana pancakes. Smeten smakar bra. Tror att den inte smet. Nice. Kom på det. Jag måste ha på mitt fina förkläde. Oj, nu måste vi vända här. Åh jävlar i hovet du. Aj, fint. Fluffiga. Nu ska vi toppa med lite goda grejer. Ska vi toppa med lite jordnötssmör. Frysta bär. Oj, vilket fint upplägg. Vi lägger till lite honung också. Så det blir lite sötma. Lokal på det, säger jag, honung. Falkenberg. Min familj som har gjort den. Ja, vad ska man hitta på idag då? Hade ni kanske undrat. Jo, idag ska jag spela in en Pokémon Go-video. Jag har redan gjort introt. Och sen så ska jag... Betala lite räkningar, det är kul. Jag fick lön igår så det är ju skönt att man har råd att leva. Smakar vi på den här gudomliga pancaken då. Eller jag vet inte om den är så bra nu. Kör. Ganska gott faktiskt. Jag får starta inte där då. Bra pannkakor. Jäklar gott. Förmodligen kommer Pokémon-videon upp före. Och vloggen. Eftersom att jag satsar på att få den i spridning. Den har gått upp väldigt mycket så i visningar och prenumeranter nu det senaste. Så det är kul att det händer något på den. Ja, lilla dauror. Kan du staura på dig, snälla? Det känns som detta är nyttigare. Vad hade jag i? Jag hade i en banan, ett ägg, lite vaniljkvarg, lite mjöl, havregryn, bakpulver, salt, olja, stekägg. Det är säkert inte så nyttigt. Men gott är det. Ja, men kolla här, det är helt otroligt. Det är så många notiser, det är helt sjukt. Det tar aldrig slut. Kan man stänga dem alla? Om man trycker på allt, command allt. Allt shift, command shift. Fattar inte. Ja, hej då. God morgon. Tja. Jag tänkte vlogga lite idag också. Får jag se. Jag ska iväg på frilansjobb. Idag har jag med min big boy-väska.
Det är kamera, min stora kamera där i. Jag ska stå på stativ. Men nu måste jag bege mig. Tesla. Det är one inch sensor. Taggad. Ja, jag tittar på vägen. Jag brukar göra det. Sitter vi här och väntar. Nu är klockan 8.47, det blir klockan 9. Så nu har vi färdigriggat. Det blir super. Super duper. Good morning igen. Nu är det fredag igen. Det är sista fredagen när jag är iväg nu och kör det här frilansjobbet. Så ni får ju hänga med såklart. Och jag ska testa min nya... så här, GoPro-mounta den här kameran och se om den går att ha i bilen. Jag har ju en sån mount. Får jag se helt enkelt hur det blir. Så sista gången, jag ska till Vänersborg idag. Se, nu sitter jag i bilen. Det känns som kameran är sned, men det är den väl lite, jag vet inte. Nu ska vi se om den här riggen funkar eller om det skakar eller någonting sånt. Fan, sen vad bilar det kom nu då. Mitt när jag skulle åka. Ska vi se, klockan är 12.33. Jag har cirkus 2 timmar och 20 minuter ungefär med bil. Så, men kul liten setup här in the car så att säga. Oj, vad är det som... Jaha, det är en buss. Buzz, buzz. Buzzy, buzz, buzz. Men kul att jag kan 3D-printa mina egna GoPro-accessories till den här. Det är lite kul. Eller väldigt kul. Det är jätteroligt. Ah! Så nu har jag liksom det top of the line-kameran. Eller top of the line-kameran. Jo, top of the line-kameran har jag nu. Istället för min Insta 360-kamera. Ja, dags att äta lite grann då. Det blir Max idag. En liten burgare. Väldigt liten burgare. Så där ja. Det var en snabb ätlig lunch. Det var inte så mycket mat. Det var lite... Då var det en cheeseburgare. Pommes, dricka och dipp. Men... Ett tips jag har till er som inte kan hålla er borta från snacks. Det är att när ni köper snacks så lägger ni det i bilen. Så har ni något snacks i bilen. Och det tipset varje gång jag är och... Inte varje gång jag är och handlar. Men när jag handlar typ... Om jag vet att jag, som idag när det är fredag. Då visste jag, då var jag och handlade i onsdags. Då köpte jag en chokladbit. Eller två choklad. Jag åt den i onsdags faktiskt också. Men ett tips då att... Jag lägger alltid i bilen. För då är det så här, det är inte omständigt är det ju inte att gå och hämta den. Men jag menar, ibland så är man ju så lat så att man går inte och hämtar den. Eller så glömmer man bort att man har den där. Så nu, när det är fredag idag, så har jag en chokladbit i bilen. För jag kan inte ha snacks hemma liksom. Now we got another vinkel va? Oj, nu skakar det ännu mer. Det var inte bra ju. Och se om det är användbart de här klippen. Oj, nej men Pokémon-kanalen. Alltså för varje dag så får jag flera prenumeranter. Och fler tittare är kul faktiskt. Like M6. Coolt. Är du nöjd? Ja. Det blir bra. It's an investment. For yourself and... Nu ska vi redigera podd. Och vad ska vi göra mer? Vi ska redigera din film. God morgon. Jag är nyvaken. Nu har jag satt en 800 ISO rulla. 800 ISO? Ja. Alltså shorts, det är ju helt otroligt. Är det en Leica-väska med? Ja. Oh shit.
unboxing här. Jag köpte en ny kamera. Det var inte. Det är Kristians kamera. Vad ser du? Ser du nu? Vet du där? Ja, det är F1,4. Det är ju jättelågt. Tack så mycket. Men det är, då ställer du in... Man kan inte ställa in fokus här. Jo, du ser i mitten så är det en fyrkant eller en rektangel. Var är fokusen längst fram? När den där nobben, du ser, om du känner ner där så finns det en nobb där. Den ska du ha. Så ser du att den fyrkanten i mitten, det blir liksom en sån spök. Ja, så ska du matcha ihop de två. Jag tycker den är lite ljusare, så det kan vara svårt att se ibland. Ja, där är din näsa. Mm. Du får leta efter något ljus, typ. Typ den gröna flaggan kanske funkar att dra fokus till. Detta. Något som sticker ut från bakgrunden. Så. Spelar du? Du gör många sådana när du spelar Pokémon. Ja. Skål! Smile. Brukar du gå hit och checka? Jag brukar köra takeaway. Mm. Med mig själv. Hej Christian, kom. Hej. Ska jag laga smashed tortilla burgers? De här var ju inte så små ändå. Nej, det funkar ju skitbra. Eller de var ju inte så stora menar jag. Det är ett bra mellanting, man behöver inte ha för stor eller för liten. Det är bra att ha något stans mitt emellan. Får vi se hur det går här med saker och ting. Nu har jag tvättat händerna. Jag tar... Så. Smashed... Det här blir bra, bao. Mm. Men jag ska fixa någon sås ju. Ja. Ska jag peppra den här nu då? Nu pepprar jag här. Jävlar vad den låter, den här pepparkornen. Åh helvete, nu tar jag cayenne. Igen cayenne. Salt va? Det blir lite mycket. Och så lite spisgummi då. Då kör vi, är du med? Är det här för mycket kött? Nej. Nej, och så kan du smasha det sen. Är du med? Ja. Nu skulle jag haft gjutjärnstekpannan ju. Ska man vända den också? Stopp. Åh helvete. Det ser bra ut. Här har vi smashed tia burgers. Hade du salt och peppar i det hade du inte va? Tomatos. Babyspenat. Ser ju smaskis. Tja. Ska jag first taste vad det gott? Det känns som vi alltid äter burgare i någon form i någon video, alla videos. Gjorde vi burgare förra gången vi var här? Nej, tacos. Det här är ju en fusion. Men det smakar bra. Vad händer där ute? Brinner det? The cops man, the cops! Good morning! Klockan är 07.48 och idag ska jag jobba. Jag jobbar själv, jag börjar klockan 8. Jag har inte så långt att gå, jag har 100 meter till jobbet. Så får vi se helt enkelt vad som händer. Nu är jag här på jobbet. Ska vi se här. Ska jag bara logga in på telefonen. Ja, for confidential reasons, eller vad man säger. Får jag inte visa nycklar och sånt där, såklart. Yes, indeed. Go and open the grind. Sell. Ja, det verkar som att the black box is empty today. Vad ska man hitta på idag då? Se om jag kan ringa Christian. Avsnittet är bannat. Vi får inte visa det. Alltså, vissa saker kanske är roliga. Typ Daniels trivia från filmen. Mm, det är det jag tänker man har kvar. Men sen kanske vissa saker inte är så roliga för att... Det inte finns någon bild. Videon innehåller upphovsskyddat material, därför... Har den blockerats globalt också? Jag pratade med Christian precis om vad vi ska göra med podden. Den har lite upphovsrättsskyddat problem. It's a little bit of a problem va? Så jag får klippa om det ikväll. Kolla och se helt enkelt vad jag hittar på. Okej. Ska vi köra upp lite scen på det då? Vad
Så jag fick upp allt det här själv. Det är 4 polyvagnar och lite grejer. Det gjorde jag för timelapsen. Hissen är inte så snabb, så det är därför det inte blev så mycket. Annars hade jag hunnit jättemycket med grejer. Så it's näringslivsdagen om det är Wednesday. Så vi ska bygga golv. Titta han på mig sådär. Vi visar en läskig snubbe här. Jag såg en docka. Skyltdocka. Very funny, like you say. Går runt här, in the basement. Ser ni mig? Frågan är om jag väntar på min kollega. 09:48, han kommer om 10 minuter. The question is about what we should take up. Tror jag väntar på min kollega. Prata om vad vi ska hitta på. Det är ingen här än. No one here yet. Fuel yet. Not yet fuel yet. Hello? Det är ingen här. No one here. Det är frågan om man ska gå upp och dricka en kopp kaffe. Det är rätt sjukt. Man from Man's Earth Band. Jag spelar där. Det var min farbror och min pappa på. 2013. And now that's 11 years ago. Coolt. I'm trapped. Vi får trappa ner på det här sen. Vitsigt, ja. Vi håller på att köra upp lite sen här nu, vet du. Ja, vi får inte bli sena. Nej, precis. Som lunch here in my loneliness. Havre gott. Kanske är gott. Smaka havre. Now my pizza slice is done. Please, Mary. Ja, ska vi öppna den här idag? Tror att man har Mr. Gadget. Vi har väl scissor, va? Scissor. Aso scissor. Vad ska man säga? Helt OK. Sponsored by I Wish. Skål. Oj, jag måste sluta dricka en massa läsk. Det är läskigt. Kan jag sätta stopp till den härifrån, tror jag. Med. Den studsar i. Jag är fan bäst. Det var gott för käk. Det är så konstigt att prata med sig själv här. Hemma kan vi skrika och grejsa, va? Klicka regga på Pokémon. Om den är shiny så hamnar den på Pokémon Go-kanalen. Det var det inte. Time for some lock round. Låter man som en riktig vaktmästare när man har den här nyckeln som dinglar i dingli-ding. Hello? Dingli-ding. Nothing here, va? Hello? Tja. Det är onsdag idag. Jag har en ny väska. För att jag har blivit en sån content creator, va? Så jag behöver en större väska än den jag hade innan. Så jag får plats med en MacBook 14 inch. Det är den här. Får jag plats med den andra väskan. Så, och jag får plats med kameran och powerbanks och snacks och vattenflaska och allting sånt. Och den är också bara en axelväska. Den är liksom, går över ena axeln. Och det är för att jag har problem med min vänstra axel. Så har jag bara ryggsäcken över högra. Så jag tänkte jag köper en sån här. Jag har ju innan en sån sling. Det här är ju också en sling, fast en större sling. Så det är en sling backpack kan man säga. Så mycket bra, mycket bra. Det är samma märke som min vanliga sling. Och så har jag köpt såna här. De här kan jag verkligen rekommendera. Det är såna här hooks. De är gjorda av ett företag som heter Night Easy. S-Beaner heter det. Se om vi kan få fokus på den. Och de finns i olika storlekar. Jag har en. Och sen finns det så här låsmekanismer också. De går att låsa. Och de kostar lite mer, men de är bättre. Och jag trodde faktiskt att jag hade beställt sådana med lås. Men då basically så har man den här. Då är den här. Och så kan man då lås. Nej, man låser den däråt. Så. Så går det liksom inte att knipsa ner den. Och sen kan man öppna. Och då kan man knipsa upp den. Så det blir som en låsmekanism. Ja, de är lite dyrare än de som bara går liksom så här. Men till viktiga grejer, kanske nycklar eller någonting som man hänger på väskan. Kan det vara bra att ha en sån. Ja, jag har massa olika storlekar. Jag har en till storlek här. Så den här lilla är för max 4,5 kilo. Den här mitt emellan. Det är alltså en tredje storlek. Detta är två storlek. Den klarar 11 kilo.
Och det här är en 4 då borde det vara. En 4 klarar 33 kilo. Så om man typ ska ha den, vi ser, kanske så, i väskan så, hänger den på något. Jag har kollat på mycket sådana 2-3 år tillbaka. Så jag har kollat på så här EDC-videos. EDC. Och det står ju då för Everyday Carry. Ja, vad man har med sig varje dag. Och eftersom jag är en sån här, det är ingen annan som kallar mig det. Men jag kallar mig själv för det. Jag är Mr. Gadget. Jag har alltid massa prylar. I'm the gadget boy. Så till exempel i väskan här, jag har 1000, jag har den här till exempel, den tar upp mycket plats. Gorillapodden är bra när man ska rigga upp kameran på konstiga ställen. Jag har gjort lite timelapses på jobbet. Sen är powerbank, jag har 2 powerbanks, en i stora facket och en i det här facket här bak. In the back så att säga. Och där har jag en till telefon till ett konto på en viss spel va. En till powerbank, den här har jag här för att den är lätt åtkomlig när man ska vara ute. Laddsladdar, en Pokémon-fångare till den telefonen. Sen har jag ju den här Pokémon-fångaren till min telefon också här på. Jag har en lång jäkla USB-sladd med en sån här. Det är basically, man kan ladda både laptop och telefon med den. Så den har 2 USB-C. Och den är på hur många watt? What? How many? What? What is that? Är det jag som ser så dåligt? 66 watt är den på. Sen vad har vi mer? Vi har en tändare. Som jag hittade ute. Det är en väldigt bra tändare. Jag, inte för att jag röker eller, men det är bra om man ska tända ljus eller någonting. En vanlig sån här charger va? Vad har vi mer för kul? Vi har en billaddare. Den ska egentligen inte vara här i. För den råkade komma med när jag var i bilen. En sån här försvarets hudsalva. Bra mot torra läppar. Vad har vi mer för kul? Vi har en SSD-disk. SSD. På 2 terabyte. Sen har vi mitt visitkort. Men det står basically mitt namn. Erik Nordgren. Och min logga där EN. Och så står det visuella berättelser, eviga minnen. Fotograf och ljudtekniker. Vilket jag är. Sen har vi tuggummi. Har du tuggummi? Har du tuggummi? Tygpåse när man handlar. Min plånbok ligger här i tydligen. Sen har jag öronproppar av någon anledning. Kan vara bra att ha. Hickelifkelamp. Jag har gjort en sån här video på min Pokémon-kanal också. Fast det var mest, det var min gamla väska. Sen har jag mer tuggummi här. Fick jag idag på jobbet. Det var ett stort event idag. Och så lite sån här tablettask. Och sen den här är också viktig. Den här grejen. Näsdukar i. Huvudvärkstabletter. Massa typer av läkemedel. Och såna här penna. Leatherman. Och en mindre Leatherman. Fast det är ingen Leatherman. Det är ett annat märke. Men den har liksom en, istället för en sån tång va. Som en Leatherman har. Så har den en sax. Och den kommer faktiskt mycket till användning. Och den här lilla också har ett mini-bit-set va. Och så har jag en Sharpie också. Och sen har jag mina AirPods brukar jag ha i den med. Min laptop går som sagt ner i den också. Vilket är bra när man ska på sitta och klippa på ett café eller någonting. Det har jag aldrig, typ aldrig gjort. Men jag tänker att den kan vara bra att ha med sig så här. Ja, när man inte vill sitta hemma. Jag tänker att jag, när jag klipper, ska sitta på lite så här olika platser. Istället för att sitta hemma typ. God morgon. Det är fredag idag. Nu är klockan 06.48. Känns som jag alltid vloggar på samma ställe varje gång. Jag ska till Göteborg idag och filma en intervju. Det är med Kalle Breiholt. Jag har varit med han innan. Jag har varit ljudtekniker på hans reklamfilmer. Vi känner varandra ganska bra så ni får väl se han in the vlog. Och grejen är att han ska låna den här kameran under intervjun också. Jag ska ju filma med min kamera. Så jag får nog filma behind the scenes med min telefon om jag hinner då. Hello. Hello, hello. Vloggar ju faktiskt. Har du sett mina vloggar? Mm, jag såg en i början. den som var sämst. Har det blivit bättre eller? Du, när jag var i Japan, har du sett det? Nej, det har jag inte sett. Det får du titta på. Oj, det var det. Det var kul. Vad ska vi göra idag? Det kommer batteriet räcka nu. Ja. Jag ska åka till Göteborg och spela in en grej för Trafikverket. Nice. Du är trött? Mm. Jag med. On the road again. Är du med? Titta. Nej. Du skulle stå bakom väggen. Jag trodde du skulle komma till. Om man vill synka så gör jag så här.
Klippa bort det där fucket bara. Ja. Jag kan bara bipa det. Men vad tittar jag heller? De kommer kunna räkna ut att det är kö innan. Är du med? Ja. Okej, vänta. Bra. Så. Snyggt. Okej. Som ni går och bara försöker rodda på, hänga på mig liksom. Ja. Ska jag tänka på bilden? Ja, någorlunda. Den får gärna skaka och sådär. Så. Nu, hur ska jag se? Jag vill att du står på andra sidan. Ja, jag ska stå där. Ja, okej. Så här, vi gör så här. Inte snygga bilden. Nej, men de är små. Det är barnglasögon, men det kan du ju ha. Alltså... Nej, jag tycker de passar bra. Ja, det gick bra i alla fall. Tja, nu är det lördag. Nu är det mina nycklar som dinglar. Jag är på jobbet idag. Jag jobbar själv. Det är väldigt lugnt idag så jag har inte så mycket att göra. Tänkte jag skulle gå ner i källaren och kolla om det är någonting som behöver ställas i ordning typ. Oj, här var det öppet. Här ska det inte vara öppet. Hallå? Ja, men det ser ju okej ut här. Undrar hur lång den här vloggen kommer bli. Jag har inte redigerat den än. Jag har inte redigerat på 2 veckor nu. Jag har haft fullt upp, va? Fullt upp med grejer. Jag tyckte den här vinkeln sist jag var här var rätt nice. Rätt nice vinkel så här ovanför. Jag fick ett frilansgig nästa lördag. 12 timmar gig plus 6 timmar bilfärd, så det är liksom 18 timmar. Grejen är att det är ett Pokémon Go-event. Den lördagen som jag hade planerat in att jag skulle köra. Men så här, det är ju såklart det är bra för kanalen att jag gör en video den det eventet. Men... Och så det här frilansjobbet var väldigt bra betalt. Så jag känner så här, ibland måste man ju prioritera. Även om det är kul i frilansgigget och det är kul med eventen liksom. Så måste man ju prioritera det som drar in cash, you know. Eller man kan inte göra allting samtidigt liksom. Så jag får skippa det eventet helt ärligt. Vi kan byta vinkel. Wow, cool vinkel. Kanalen går väldigt bra faktiskt. Det går uppåt och uppåt. Jag nådde 200 prenumeranter häromdagen på den kanalen. Och jag tog också ett tips av min kompis Christian som jobbar som klippare till YouTube-kanal. Och gjorde en short som så här, som en cliffhanger i början. Så här, ja, jag fick den här grejen. Och så ser man inte vad jag fått. Och sen ser man efter det vad jag jagar efter eller någonting sånt. Och den... Den shorten har fått 5000 visningar nu. Och det är ju helt sjukt. Och om man tittar på rankingen här. Hur många som har tittat hela videon. Så är det 73% som har tittat hela den videon. Och det är helt sjukt. Men. Oj. Nu blir det dark här inne. Nu är det väldigt mörkt här. Jävlar vad rädd det blev. Fan scary här inne alltså. När det är mörkt så här. Tänt. Fy fan, vad scary. Jag höll på att kissa på mig. Vi får se när den här vloggen kommer ut, om det blir en lång vlogg. För jag har inte redigerat den än. Men nästa vecka, då har jag... Jag jobbar inte så mycket nästa vecka. Jag har jobbat... jag jobbar imorgon också. Så om man räknar med den dagen så blir det 8 dagar i sträck då. Och sen på måndag så sitter jag hemma och jobbar med ett frilansjobb. Så det blir 9 dagar i sträck. Och sen tisdag har jag lite ledigt. Men då kommer jag ju sitta med kanske den här vloggen och min Pokémon-kanal. Nej, men vi ses väl helt enkelt i nästa klipp. Se vad jag hittar på då. Tja. Tjena Nixon. Oj, jag behöver lite lysande grejer. Så. Oj, skipojski, vilken lång vlogg det här var. Hoppas ni tyckte den var rolig. 35 minuter kanske de är på nu. Ingen aning. Jag har suttit och klippt hela dagen. Det är tisdag idag. Och det har inte hänt så mycket sen sist. Jag har... Söndag så jobbar jag och så redigerade jag en Pokémon Go-video på kvällen. Som ligger uppe nu. Så om ni vill titta på den kan ni göra det. Och igår gjorde jag inte så mycket. Jag spelade in en ny Pokémon-video igår. Och jag började redigera ett frilansjobb. Skedde klart det idag. Och jag har suttit med den här vloggen i typ halva dagen idag. Och jag insåg att oj vad mycket material jag har. Jag vill bara börja med att säga tack för att ni har tittat på den här långa vloggen. Hoppas ni gillar längre content. Det här har jag liksom ändå lagt ner ganska mycket tid på. Och vad händer nästa gång undrar ni kanske. Jag ska till fjällen
i Norefjäll i Norge. Och det, jag åker dit på söndag med familjen och ser vad de, om de vill vara med och lite sådär. Så jag får avsluta med att säga tack för att ni har tittat på den här videon. Så ses vi helt enkelt i Norway. Hej då!